Tjena och hallå mina kära flugfiskegalningar. Jag fick ett mejl förra veckan från Andreas Pettersson där han frågar mig: kan man verkligen drilla en stor fisk med en trea? För jag har tänkt köpa en sånt och ha en liten bäck. Men det finns stor fisk där. Kommer spöet gå sönder eller vad händer? Han hade nämligen precis som jag läst på massa internetforum, eller rättare sagt på Facebooks alla grupper, om att ja, men ska du fiska där och där och där måste du ha klass det och det och det och det, för att det är så stor fisk och du kommer aldrig palla, för du kommer bara hålla på och leka med fisken och det ska vi inte, utan vi måste få upp den snabbt och då måste du ha ett kraftigt spö. Är det så? Bryr sig fisken om att en lina väger 7,6 gram eller den väger 15,5 gram? Jag tror inte det. Så att jag vill ha siffror på det här. Därför har jag startat det här med Flybusters. För nu ska vi skaffa siffror. Vi ska inte bara tycka och tro. Jag har ingen aning, men jag vill gärna ha det i siffror så vi kan se. Först måste jag såklart reda ut på hur stor skillnad det är på klingornas stoppningsstyrka. Hur mycket power det finns i klingan. Så jag börjar med att klättra upp på en stege med ett klass 3. Opal 7 fot 9 tum klass 3. Det är vårt egna och det är starkt som en 3 ska vara. Fast i högre registret, det är alltså 3,7 ERN. Det är också snabbt. Det ligger på cirka 67-68 i action angle. För er nu som vill ha alla siffrorna. Jag drar det stenhårt mot en våg. Jag drar det så hårt jag bara pallar. Och det är på gränsen till sinnessjukt hur mycket stryk spöet får. Men jag lägger av innan det går av. Men otäckt är det. Då kollar vi på vågen. Aha, hoppla. 1,51 kilo. Det var inte mycket det. Nej, men det kanske ligger något i det här då. Att man inte kan stoppa en stor fisk. Men då tar vi reda på nian. För det är ett jädras kraftigt spö. Det är 9 fot. Också ett opal. 9 fot. Klass 9. Det har 9,7 i ären. Och det är också ett snabbt spö. Med ungefär 67-68 i action angle. Då. Jo, nu tar vi osopdrar det här stenhårt mot en våg. Och nu är jag rädd att det här ska snappa av i ansiktet. För jag har ju inte kollat siffrorna. Jag tror de är bra mycket högre. Oj, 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 oj. Det här är otäckt. Nian maxar ut på 2,3 kilo. 8 sketna hektar som skiljer mellan dem. Det är ju ungefär skillnaden som mellan en 0,13 tafs och 0,15 tafs för tusan. Hur kan vi öka den här pressen då? Ja, men det måste vi ju kolla. Tafs och krok, det gör ju en jätteskillnad. För att det måste vara skillnad på en storlek 20 Griffiths-gnät på en hullingfri krok. Jämfört med en 2-0 saltvattensfluga, va? Jag menar, godset den här pallar bra mycket mer. Och en 0,33 spets, den pallar bra mycket mer än en 0,10. Right? Vi binder på 0,33 spets, för det tycker jag är ganska lagom. På både 3:an och 9:an. Och så ska vi dra även detta mot en våg. Så hårt vi bara pallar. Jag börjar med 3:an. Och då maxar vi ut själva klingan med maxböj. Och sen så riktar jag ner den. Ju mer jag riktar ner den, det är 45 grader, ännu mer, ännu hårdare. Och jag drar i allt jag kan. Ja. Då gör vi samma sak med 9:an. Ska vi se om vi drar mer med 9:an då. Där maxar vi ut den. Max spöböj och dra på. Öka vinkeln. Öka styrkan, öka styrkan, öka styrkan. Ja. Rakt riktat allt mot rullen. Är det någon skillnad då? Jag kan lägga ut den här lilla Griffiths-knäten med klass 9 spö, eller en 9 lina. Bara jag är försiktig. Jag får ju sätta på en tunn taff, så jag behöver inte smälla av den i bakkastet. Jag kan lägga ut den här 2-0 saltvattenskroken med en 3. Det är klart att det är jobbigt med den här lilla lätta linan, men jag kan lägga ut den. Och jag kan ha 0,30-0,40 spets. Jag kan tusan sätta på en vajer om jag vill. Och då pallar det ju om jag drar rakt mot fisken. För då hamnar ju all kraft här.
Så har spöet då med att göra hur hårt jag kan stoppa och pressa en fisk. Vad tycker du själv? Visade siffrorna precis vad du hade väntat? Eller blir du förvånad? Tusen tack för att du pallade se hela filmen. Jag har lagt en länk nedan på filmen där jag drillar storfisk med en tunn tafs. Som skillnad mot denna. Se den gärna. Tycker du det här var bra? Ge mig en tumme upp. Tycker du det här var skit? Ge mig en tumme ner. Jag uppskattar att ni reagerar. Jag vill gärna ha nya input. Jag vill ha dina tankar, dina funderingar. Skriv gärna i kommentarsfältet nedan så ska jag svara så gott jag kan. Eller ta hjälp av någon annan. Om du i ditt hjärta skulle vilja göra mig lite glad så tryck gärna på subscribe. För det uppskattas verkligen. Ha det nu gott i midsommar. Och skitfiske på dig. Vi ses snart igen.